hur loggar jag in på den nya appen? Om du inte har använt vår tidigare app. För att logga in i den nya appen väljer du logga in. Och därefter väljer du att logga in med ditt BankID. Härefter kan du välja att logga in snabbare genom att aktivera mobil åtkomst. Skapa ett lösenord som du vill använda på alla dina mobila enheter när du loggar in på e-box. När du har skapat ditt lösenord och klickar på Fortsätt så får du också möjlighet att aktivera fingeravtryck eller ansiktsigenkänning om din mobila enhet understöttar det.